500 lappar, mindre valore 50-120 och mindre. 10, 20, 30, inte 100. Jag har ju funkat jättebra med Swish, så att jag går faktiskt sällan runt med kontanter längre. Jag frågar hur mycket det kostar. Det är en del av nejen att försöka pruta. Men jag prutar väldigt sällan, tycker oftast att det är bra priser. Egen flergångskasse. Och ryggsäckar. Jag ser ofta såna här dragvagnar, jag vet inte riktigt vad de heter. Men jag tror att det är smidigare. Ja. Jag har med mig saft. Det är bra om man blir törstig. Vatten. Mycket vatten. Kanske solglajer. Paraply är väldigt plus. Ekrema skor är bra. Ekrema käppar här. Vi har korv med bröd, vi har chips, vi har googlis, kalla drycker. Skulle du också vilja fynda eller sälja på Loppis så kan du kolla in loppistime.se. Där hittar du information om var loppisen är och när. Hoppas vi ses, hej då!